säkerhetsskäl väljer jag att du sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt på stolsrygg och borde uppfälla utgången och nödutgångarna fria från handbagage. Detta gäller bilskylten med säkerhetsbältet avsläppt. Brukar du använda din mobiltelefon? Det är bara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget bagage faller ut. Kontrollera gärna att du inte glömt något ombord. Rökning är tillåten först när du kommit till rökområdet. Försiktig när du stiger ut ur planet och trappar ner.